Hejsan hoppsan in i skogen. Nu sitter vi i bilen ännu en gång. Wow, hallå. Vi är med och filmar, vi har ju med oss två idioter bak. Ja, jag vet. Vadå? Vadå? Såg jag det var två idioter där då? Ja, är det du och jag? I alla fall, vi ska äventyra nu. Vi ska paddla i helgen. Paddla med Mange. Paddla med Mange. Paddla med Mange. Så vi tänkte, det kanske man vill filma. Det kanske man vill. Så tänkte jag i alla fall. Ja, då, det är väl Mange-debut på er kanal då? Mm. Det kanske jag gjorde. I alla fall, vi ska paddla. Så nu är vi på väg dit. Ja, hejdå. Hejdå. Men stäng av, slösa inte på batteriet, Ruben! Det var ju en tragedi. Nu är vi framme. Nu har vi åkt bil i 40 minuter. Där är folket vi ska paddla med. Fucking dum i huvudet! Vad håller du på att logga in? Wow, awesome Tumblr, Pinterest, oh god, girls. Dirty stick. Oh, puppy! Visste du? Oh, jättebra bort. Okej, okay, nice. Det är bra. Jag har kompis. Det var verkligen inte bara det. Det var verkligen inte bara det. Nej, alltså, det var verkligen inte. Okej, okay, nu paddlar vi. Nej! Vi har kommit fram till Torskabottnen här och slagit upp på ett vindskydd. Håller på att laga lite mat, hacka lite lök. Här har vi... Dirty steak. Och lite grönsaker. Ja, vad gott. Och här har vi gänget då som har satt upp vindskyddet. Okej, okay, Ellen. Weird flex. Weird flex. Okej, okay, Ruben, har du någonting att säga? Hur känns det? Det känns fantastiskt. Ja, ah, vad bra. Okej, okay, här har vi fyra idioter som försöker sätta upp... Jag är inte med i bild, jag är ingen idiot. Tre idioter. Förlåt, Ludde, du är ingen idiot. Ni andra. Hur vågar du säga så? Jag är så jävla arg. Okej, okay, du kan lugna dig nu. Men det ser ganska bra ut, det ser ganska mysigt ut. Ja, hade fyra idioter kunnat göra det här? Nej. Nej. Alltså jag är så jävla stolt att jag bytte, eller att jag Ludde är en vuxenkännare. Jag vet inte riktigt vad det här är nu, men i alla fall, nu tänker jag ha lite privat tid här med er. Okej, Emily följer med också. Nej men vi har kommit fram, det känns jättebra. Emily och Ellen var kassa för att paddla. Alltså det var det sämsta jag sett. Men jag är stolt över dem. Och nu filmar jag lägerplatsen. Här har vi Ruben. Oj, så jag är i vägen nu, förlåt. Nej, inte okej. Här har vi två vindskydd där vi kommer sova. En Erik, en Ellen, en Ludde, en Emily och en Filip långt där i färjan. I färjan? I färjan. Fjärran. Det slösar på batteriet. Och här har vi den legendariske, den berömda, den kända Padde! Hej och välkomna till Filles grillskola. Nu ska jag visa er vilken eld vi har satt upp här borta. Följ med efter mig och så tar vi det på tid. Här är då bra. Vi ska göra någonting som kallas för smutsig stek. Eller dirty stök. Dirty stök. Ja. Mange kan väl visa resten. Ja, Mange ska göra en dirty stök. Eller din assistent. Ja, min assistent Mange här. Ja. Bara som. Han är från Södermalm, som jag. Han är bra på att grilla. Inte lika bra som jag, för det är jag som är Filles grillskola. Eller jag är inte Filles grillskola, jag är Fille, alltså från Filles grillskola. Helvete varmt på det. 1007 grader. Det viktigaste att ha med sig är såklart djungelolja. Håller bort mygg och knott och i fästningar. Perfekt! Har du verkligen djungelolja? Äkta från trasan och bananen. Jag tror att jag har exakt samma produkt. Förlåt. Nu brusar jag upp mig. Jag ber om ursäkt. Ludde, det är inte ditt fel att du har samma som jag. Men jag vill bara varna dig att det kan vara en fejk. Välkommen till min by. Ja, här vi sover då här inne i detta vindskyddet. Och där borta ska Ludde sova om man fjärtar så mycket. Ja, jag fjärtar ganska mycket faktiskt. Där borta också. Och Ludde är lite som backning från oss. Därför tänker jag att han hör hemma där borta. Hej då. Vilken bra quips. Tack.
Där borta lagar de mat i köket där borta. Du kan visa köket, Fille, så ligger jag kvar. Skulle inte du visa runt här, Fille? Ja, men köket ligger där borta. Mange och padden sover där borta. Godnatt. Har du något att säga? Ja. Vi ska bada i det där vattnet. Det här vattnet alltså? Ja, och vi har fiskat. Man kommer säkert känna på någon liten potatis, någon liten köttbit, vad vet jag liksom. Men vi kan bada sen ska vi filma elden. Filma elden. Där är elden, och padden såklart. Och vi ska grilla s'mores sen, det är så här kex, marshmallows och choklad, så det ska bli... nu ska vi bada. Ja. Ska jag bada nu? Ska du bada? Ska jag bada nu? Nej, eller... Ska jag bada nu? Emelie, hon ska bada nu. Ska jag bada nu? Oj då! Oj då! Nej men gud, det var inte meningen! Say psych right now! Oj, Fille, vad har du att säga? Jag ser ingenting, för jag har inga glasögon på mig, Ruben. Glasögon. Är det det du har att säga? Kan man bada här? Jag ser ingenting. Jag ska också bada, alla som... Det är alla... det här alltså. Jag är i badkruken, men jag ska nog bada ändå. Det var ju inte... Jag hatar att gå ner... Jag hatar att gå ner när det är halt och det går åt helvete långsamt. Och jag vet inte, jag ser inte om Elin. Bara kör! Fille, vi måste... Åh! Det var ju nedförsbacke där. Du kan åka skidor. Jag ser ju inte om det finns stenar här. Det är så skönt! Okej, titta på det här, Ruben. Jag tittar, jag tittar. Vänta då. Okej. Så jag zoomar in. Jag zoomar in. Är du med att titta nu? Men alltså, det är verkligen mat. Så kolla såsen. Wow! Och sen, 1, 2, 3 så försvinner jag. Trolleritrick, är du med? Ja. Han försvann! Kan inte du bada? Jag ska bara när jag filmar. Varför inte huvud? Man ska inte tvinga någon att bada förutom om det blir kul på film. Ellen, hej! Vänta, Emily, hej! Saja! Hej! Hej! Fille, hej! Hej! Ludde! Fille är din son. God morgon, god morgon. Nu har vi alltså vaknat. De här ligger fortfarande kanske och så. Nej, de ser vakna ut. Saga ser död ut. Ja, vi har ändå sovit förvånansvärt bra tycker jag. Man har ju lite så här i nacken för mig. Jag har sovit hyfsat bra i alla fall. Och Ruben. Det verkar som att typ alla killarna har sovit bra. Ja. Det är vi som snackar. Jag var helt tyst, har de ju sagt. Ludde sov ju så. Ja, kolla Luddes OP. På Richeskalan, hur mycket lät jag? Det lät inte alls. Så inget alls på Richeskalan. Hur mycket lät jag på Richeskalan? Men alltså, Tektorp-bröderna. Oj. Hur på Richeskalan? Vet du hur mycket jag slog dig? Alltså jag verkligen bankade på dig. Samma där. Men hur fan ska jag låta upp till din näsa? Vad fan ska jag göra? Vad ska jag göra? Ja, Sago vill också. Men jag visste inte vem det var så jag... Det var triangel. Bermuda. Vi ska äta ägg och bacon snart. Vi kollar på vattnet, Filip. Så fint. Wow. Mäktigt. Klipp till frukosten. Vad är det han går till? Är det gott? Ja, det är gott. Jag var pissad så jag fick allt bacon. Jätteglad. Bara för att du pissade så fick du allt bacon. Ja. Funkar det bara? Var det verkligen därför du fick allt bacon? Nej, det var för att snälla och lämna mycket till mig. Ja, precis. Men du, Ruben, nu har du gått och pissat. Nu kan du få bacon. De två stora männen har varit duktiga och gjort frukost. Vad har de gjort för något då? Ägg och bacon. Där är våra kanoter som vi ska paddla sen. Där är han har en duktig frukost. Han är typ som äter en duktig. Där inne sov vi. Där är din mat. Där står min mat. Hello? Vi har paddlat en bit nu. Vi har, här är en sak. Vi vet inte om det. Där kommer de också. Du kan också. Ja. Så man går upp och kollar om det är faktiskt här vi ska vara. Annars vänder vi. Där borta är Ludde.
Det är alltså här man slussar de stora fartygen då. Ja. Förstår ni det? De atlantgående. Jajamän. Här har vi då Titanic, den åkte ut här va. Ja. Det var ju här då. Det var ju då man byggde den här vägg så att den skulle kunna åka igenom någonting. Och sen, så att den skulle sjunka då? Ja. Så det här är alltså då isberget som den sjönk? Nej, isberget har vi längre fram på höger sida sjön. Men då ser vi här designen här. Mm. Det är ju så att det, på höger sida, där isberget skulle vara, det fanns egentligen inget isberg. Det var den här väggen som hade en kanon och så sköt sönder Titanic redan innan den åkte iväg. Jag har precis burit upp alla kanoterna och vi ska börja gå nu. Dit ska vi gå. Där är de andra. Nu går vi. Så alltså här nu på bordstället, eller ja, lunchstället. Nej! Så här är det! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Ja, det var inte så varmt så jag kommer gå upp nu. Vad är du svag? Hur lång tid det tar för dig? Hur lång tid tar det? Det är halt här, okej? Åh, vad små du är. Det var varmare igår alltså. Det var mycket varmare där. Det var det. Vad var det? Vill du ha hjälp? Ja, det går bra. Ja, men det var jag hade inte hjälpt dig. Mm, det var det. Ser du hur bra det går, Erik? Vad gör du? Nej, nej, nej! Tjena. Hej då. Det är jag som är svaga. If I die, you die with me. Nej. Är det Drago vs Saga rematch? Drago special. Drago special. Drago. Jag tror han är den enda som gjort så. Det där var en episk bomb. Hur fan kommer du upp här? Man simmar då fram här och sen ber man sin snälla kompis Erik. Hej! Jag grabbar tag. Så drar han så. Sen fortsätter han att dra så här. Vi får inte ta med! Toilet style 2011. Toilet style! Ett! Nej, nej, nej! Nej, nej, nej! Nej, filma inte mig! Jävlar! Det här måste man ha repris på. Filma inte mig! Du vad är du? Jag är osocial men social på samma gång för jag har min telefon. Jag tog kameran så låtsas jag göra någonting annat liksom. Ja, men det är jättebra. Så det håller på att bli korsfrågorna just nu. En tredjedel jävla. För hela slanten. Jag snålar inte. Med det är Filles kök för hans assistenter. Jag tror det kommer bli jättegod mat idag. Det blir korsfrågorna och ser utsikten. Vattnet är helt fantastiskt. Idag till är utsikten. Men du. Ja, det är som kolla. Boom. Vad finns det? Kakor, chips, allt möjligt. Bra. Helt. Oops. Det är på flyer. Filip. Nu har jag gjort lite annorlunda från de andra här. Jag har lagt i min korv direkt för att jag tyckte det var härligt och spännande. Du precis ja. Slice över den här också. Ja, lägg över det också. Fille är upptagen. Ja, Ludde har inget bättre för oss. Vi blir bara i vägen då. Så jag antar att vi kommer få diska. Nej, hallå, vänta. Aj, jag vill laga mat. De andra är helt tråkiga nu. Då ska vi fan koka vatten. Vi underhåller oss själva nu. Det var fint här. Jag får se nästa gång vi ser er. Hej då. Tjena. Nu har vi käkat. Här är min fina käklåda. Här i har jag en skärbreda. En kåsa, en kryddkar. Ett lock då. En tallrik. Kniv, gaffel och sked, alltså bestick. Men vad finns egentligen inuti? Jag brukar ju lägga dem här i för att de inte ska sära på sig, för de gillar varandra. Och när man lägger den i påse så jag har smörjt in mig med solkräm. Jag tar av mig glasögonen, jag lägger dem i skorna. Ingen trampar på mina skor nu. Jag trampar på mina skor! Kort stroganoff, jävligt gott. Jag gör ju allting nästan ungefär, en tredjedel i alla fall. Jävlar, Ellen spänner. Jävlar. Jag ska göra graciöst ankopp. Jag visar hur man gjorde på 90-talet då. Yes. Jag...
var liten. Det är jättesnyggt. Sådär dyker man. Okej, det är precis så jag dyker. Filma inte mig. Jävlar vilket snyggt dyk. Challenge time. Ruben, vad ska du göra nu? Vi ska åka bort till den där ön så får vi hundra spänn till. Fem minuter ska ni vara där. Fem minuter ska vi vara på ön. Jag vet inte vad Padde sa det. Så Ludde och Ruben ska dit och känna. Jag tror Emily kommer hänga efter också. Ska Emily? Ska Saga också med? Tror du att de klarar det? Jag vet inte. Jag vet inte. Du vet inte? Don't fuck with me. Ellen har en ny taktik. Hon kommer stanna här. Och sen när hon kommer tillbaka med sina 100 spänn så tar hon yxan och snor 100 spänn. That's my tactic. Det låter som en smart idé tycker jag. Eller du vill dela på 50 spänn var? Ni delar på 50 spänn var. Eller? Hejdå! Hejdå! Det går fort alltså. Ja, vi ser det. Ludde kämpar som en galning. Ruben kämpar som en galning. Och nu blir det race. Saga versus det kanot. Det har alltså nu gått ungefär 25 minuter. Och de har kommit typ halvvägs. 25 minuter till. Och de har typ inte kommit någonstans. Jag fattar ingenting. Nu sitter vi här och chillar. För det har gått ytterligare en kvart typ. 20 minuter. De har typ varit ute och paddlat över en timme nu. Och de har bara kommit dit bort. Nu ser vi att Saga, tror jag det är. Är det Saga som har gett ut på ett solo mission här? Försöker simma. De vill alltså vinna pengarna. Ytterligare 15 minuter senare. Erik, hur känns det? Alltså, de kommer aldrig fram. Ytterligare 70 minuter senare ungefär. Hur känns det, eller? Nej, jag har inga kommentarer. Nej, orkar inte bry sig längre om den här fighten. Hållt på i typ 2,5 timmar nu. Nej, nu överdriver jag, men över en timme är det nu i alla fall. Så, jag börjar bli hungrig på middag nu. Ja, jag börjar bli hungrig igen. Eller? Nu kommer det lite tsunamis här, oj oj oj. Värt för 25 spänn var. Eller 25 spänn var. Var borta i 1,5 timme. Eller? Nej, de har inte strandat än ju. Nej. Det är jävligt dålig timme. Ja, det är ju värdelöst. Är det Ruben som är först? Det är Ruben som är först. Efter typ en timme och 40 minuter. Tiden blir nu tagen. Nu är han på att ramla också. Nu ska de alltså vara där i 5 minuter. Vad trevligt och vad roligt, vad skojigt. Ska vi ta en omgång glass till eller? Vad sa du? Ska vi ta en omgång glass till eller? Den här hallonen var ju slut. Vi får ta Dumleglassen. Ja, vi tar Dumleglassen nu då. Ja. Hur länge har de varit borta nu? De? Typ 1000 år. Jag känner knappt igen dem längre. Eller hur? Ruben börjar ju, han börjar växa gråhårig. Ludde tappat håret, Saga hon, hennes hår, hon har klippt sig, når ju ner till naveln nu. Och ja, Emily. De har börjat inom. Jag tror de, det fanns inget. De har skaffat barn och skit där borta. De är tillbaka nu Erik, det är lugnt. Efter typ 1000 år. Ni vet att ni inte ens var på ön i 5 minuter. Det var ni inte. Ni måste ju vara där i 5 minuter. Var vi där i 5 minuter? Bara en sekund. Ja, en sekund ifrån. En sekund ifrån. Bara en sekund ifrån. 4.59. 4.59. Ska ni åka tillbaka nu? Du tänkte bli där exakt 5 minuter, tänkte du. Du var ju nära. Det var jävligt nära var det. Ja. Jag väntade inte på typ 6 minuter. Alltså, de var där 4.59, ni var ju där kortare. Fan. Ja, ni får åka tillbaka då. Ja. Det är 4.59 igen. Och så när de log, är de där bara typ 2 sekunder. Och sen bara, nej men tiden resetas ju varje gång. Ingenstans i kontraktet specifierades det att det skulle vara i streck. Klart det var i streck. Nej, det var inte alls klart det var i streck. Vi har varit på den ön i mer än 5 minuter nu. Har du varit på semester i över? Är du helt säker? Är ni säkra på att ni har varit där över 5 minuter? Vi har varit där längre än 5 minuter. Är du säker? Ska vi vara där exakt? Vi skulle vara där 5 minuter. Ja, precis. Och det har vi varit. Nej. Plus lite till. 5 minuter.
Så du sa inte vad du om vi åker nu, går det land. Ja. Men vi lyckades spränka er lite. Ni var ju där typ 8 minuter första gången ni var där. Va? Ja. Det räknar ni på riktigt? Nej. Nej. Det går sen efter. Trodde ni verkligen att ni var där i 4:59? Nej, kanske inte. Kanske inte. Ska vi... Nej, ja. Hej då. Vi kanske ska bara ska sticka. Hallå, vi har blivit prankade ganska rejält. Jag har blivit Hej då gubbar. Tjena, nu är det redan kört. Tjena, en gång till. Sån här eller sån här? Hallå pojkar. Tjena. Ge inte råd. Det ska man sitta att, vad fan håller du på med? Är det bra? Inte när du håller på så där sexuellt trakassera mig på jobbet. Måste jag ta en tråd? För jobbet. Jag och Fille har ju fixat allting. Kommer Ludde och claima allt. Tror jag. Eller jag vet inte, det kanske var att jag fick uppgiften också. Men jag gjorde hängmattan istället. Ludde är lite som Donald Trump, han säger att han gör grejer. Men den hänger här, varför ska jag ja, men det är den där. Men du sitter där. Ludde gör det. Jag har det väldigt trevligt nu. Asså? Nej. Vad trevligt, inte. Kolla, nu har brudarna kommit också, vad tycker ni? Nej men hallå, hej. Nej men de gjorde ett riktigt bra jobb idag. När kommer brudarna egentligen? Alla har lovat oss brudar nu typ, som ska komma 4:30 på natten eller vad fan det var. Ja men jag säger att... Hallå, kan ni sova utanför tältet i typ hela natten, sen kan ni komma 4:30. För din skull. Ja. Det skulle vara tre stycken ju. Tre stycken brudar. Det skulle vara tre brudar ju. Ja, men det skulle vara snygga också. Var det inte Ruben som spände de här förra gången? Var det därför det var så dåligt? Alltså Ruben, vi tycker om dig ändå även fast du suger. Ja, Fille, tycker du också att jag suger? Ja. Men vad fan? Inte så nära Ruben. Lär dig filma ordentligt. Skärp dig. Här typ. Ja. Här. Nej men... Det räcker. Sluta. Okej, oj. Inga mer skämt. Okej. Vi är ingen humorkanal Ruben. Vi här är en överlevnadskanal. När man ska överleva så kan man inte ha kul, okej? Okay? Yeah. Så, bort med leksakerna. Det var ju ditt stut i det. Åh! Det där var mäktigt. Tjejer, tyvärr. Jag har hittat min kärn. Det är jätte... Okej, vad har vi gjort då Ruben, sen senast? Vi har ju... När ni skulle tjäna 100 spänn. Ja just det, jag skulle tjäna... Jag skulle tjäna 100 spänn, så vi kom få glass istället. Och sen har vi ätit bananer. Och så har vi paddlat hit. Ja. Vi käkade ju lunch innan. Ja, så är det. Vi käkade korvstrågan, det var gott. Okej, update time Erik. Okej. Why paddlade skitfort? Ja, jävlar, det såg. Vi började plana alltså. Det var bara paddlarna som var i vattnet. Kanoten, den var ju nog en decimeter eller två över vattnet. Ja. När vi paddlade så fort, tror jag. Why då är alltså jag då, Filip Kullenberg och Erik Teppetepet. Ja. Why? Och vi två, why alltså. Då gick det så fort. Ja, i alla fall, vi började plana. Vi hade packning som 4-5 elefanter, vad tror du? Ja, 6-7 kanske. Ja, jo, 6-7 var det nog. Det var jag och min packning som vi hade som packning. Ja, jo men 6-7. Om man ska klä en sån flodlös. Kolla! Det är roligt. Här ser vi då. Mange har fixat med brasande skit. Här ser vi då hur Y har slått upp ett vindskydd. Jävligt snyggt. Här har jag då planterat träd. Jag och min far när vi var små. Fan vad sjukt. Det kommer brudar ur skogen. Jag måste hälsa på dem. Jag ska visa mina tjejtjusarskills. Kolla där är de. Kolla det kommer. Det kommer brudar ur skogen. Men där måste jag gömma mig. De får inte se mig för den sista sekunden. Det är extra nice. Det är så man tjejtjus. Tjena! Fy fan vad mysigt! Nice, tack. Tack. Brudarna ska också ligga där. Jättenöjd. Jävlar, det kommer en man från vattnet! Nej, du får inte ta med dig! Uppkast! Okej, är du med? Du får alla brudarna! Nej, jag kan inte låta bli! Backa lite! Okej, nu har vi godis att käka här. Uppkast! Varken är idioten! Det är bra att du kommer, man.
Ja. Han ska alltså vara innanför den här stolen och kasta i bollen i den andras kanoter. Ja, jag är säker på att man hörde det. Ja. Hej! Alltså det där! Seriöst! Alltså det där är fan! Nej! Inget skvättande! Inget skvättande! Det där! Fick du med dig på film? Fick du med dig? Alltså det är så dåligt! Var vill du kolla på den situationen? Är det rätt? Ja. Stämmer av med kameramannen. Tjena Filip. Erkänna att vi vinner. Oh. Vi, jag och Ellen vann. Nu ska ni ge upp om andra platsen här. Vad är det här för skit? Är det här du? Nej men tänker jag sig. Detta var ju faktiskt ganska roligt. Då tycker jag att du ska ta och prenumerera och likea nu på en gång. Och så fortsätter vi videon direkt. Är ni med? Ja, titta lite. Det är ju Vad fan hände? Vad fan? Hörni, nu lägger jag av. Han! Det där var ett mål. Som en gammal veteran som har vunnit den här turneringen 27 gånger redan. Vill du gratulera Another Part of the Wild? Ja, amen. Det är första gången du är med i den här turneringen och du vinner första gången. Det är första gången du är med. Nej! Första gången du är med. So long! Är du med, vad ska vi göra nu? Nu ska vi vinna Naruto. Nej. Du ska hitta havregrynen, du måste fråga Saga. Spring Ruben! What the fuck is going on, dude? Ja, som du sa, så letar jag efter havregrynet. Nu har vi ätit skitgod mat av Filles kött och hans assistent Magnus. Vad heter det? Rev... Renskavsgryta. Renskavsgryta. Skitgott. Så åt vi det. Vi har kört kanon... Det är så, när vi körde kanonfight. Tjejerna är ute och kollar på solnedgången. Vad är det vi ska äta nu för något? Nu... Äpplen med havrekrisp. Här har du Fille. Tjena, hur är läget? Här är ditt. Vi har nu käkat efterrätt. Och vi ska kanske köra maffia nu, eller natt i Chicago som det även heter. Det är kul. Sen ska vi väl helt enkelt bara typ gå och lägga oss och mysa i vårt kära lilla... Mysa i... Som Peter. Mysa lite i vindskyddet, snacka lite som Peter. Och sen ska vi väl sova helt enkelt. Sen imorgon är en ny dag, frukost. Pang på pannkakan som man säger. Och sen ska vi paddla hem helt enkelt. Som Peter. Det har varit en väldigt trevlig dag. Som och jag skulle väl bara vilja tacka er för att ni inte har just varit där och stört. Som Peter. Som Peter. Bra start på dagen. Ja. Ruben, hur mår du? Ja, fy jävligt. Som Peter. Jag mår riktigt dåligt. Får kolla här. Det här är confirmed nu. Rubens röv är för stor för att sova i vildmarken. Ja, får kolla. Nu är det helt... När man ligger i säng. Ja. Då formar man säkert så lite efter sig själv. Man ligger i vildmarken. Men vi gör det inte så. Nej, okej. Okay. Jävla smart. Har du sovit gott? Min rumpa. Jag har sovit jättegott.
ser du? Alla har sovit jättegott förutom du, Ruben. Det var du som kramade. Jag har inte kunnat. Jag har legat på massa skit under mig. Som man bäddar får man ligga. Och det verkar som att Ruben redan har glömt hur man bäddar. Bara någon månad efter studenten är han redan hjärndöd och har förlorat alla sina sinnen. Han kan inte längre känna, han kan inte höra. Varför sov han dåligt och hade ont om han inte kunde känna någonting? För att han har fortfarande sinnet av att klaga. Han har redan klagos. Det var klagosinnet som är på. Ja, klagosinnet. Ruben, du ser inte så glad eller? Eftersom vi har demokrati här i Sverige så har vi alla nu röstat på att Ruben ska ställa ihop resten. Nej. Så nu ska jag filma honom när han städar ihop allting. Jajamän. Jag packar ner min sovsäck. För vi ska inte vara kvar här längre. Vi ska inte bo här. Vi är på flykt. Till bättre ställe. Ska vi flytta? Vi flyr från polisen. Säg ingenting. Den här videon kommer upp om en månad. Okej. Hur går det, Saga? Är det för att du... Ja, du är så svag. Har du sett mina muskler eller? Var någonstans? Ja, jag hoppar upp lite längre. Precis. Du orkar inte med henne då. Bra, Ruben. Jävlar, han bara driftar förbi, vilken jävla kung. Är du rädd, Saga? Jag är jätterädd. Nu blir det Liseberg här. Nej, du är inte lite rädd, va? Jag är inte alls. Inte det minsta rädd. Bra, Nicky. Nära. Not even close. Nära för att bli epic. Epic moment of mad wine. Här då, Ruben, vi drar nu. Ja. Ja, Ellen, kör du själv nu och jag filmar här. Vi måste ju filma. Vi väntar nästan med en gång och så. Nice. Vi har alltså nu stannat här på det idealiska badstället. Ja, det är första gången jag hoppar från en bro så jag är lite nervös, men jag känner... Vi kör bara! På tre då! 1, 2, 3! Sjukt alltså, Stefan Holm har kommit här, han ska hoppa höjdhopp här. Hey, det var min glass ju, okej? Okay? Vad menar du? Det är jag som är GB-mannen. Ja, ja. This town ain't big enough for both of us. That's why I have to kill you. Hallå? Sorgligaste jag någonsin varit med om. Vänta, vi ska göra en sista sak. Jag ska bara våldta er. Okej. Fattar du? Volt tog honom! Nu har vi paddlat jättelångt. Extremt långt från... Extremt långt. Har ni sett den här nya? Cola Zero Blank heter den. Blank. Alltså jag lovar att det är Cola Zero. Det här är inte så här... Ni här är inte... Men du sa ju Zero Shit Girl. Det luktar cola. Haha, nu får du ett. Jävlar.
Vad tycker du har varit bäst på den här resan hittills? Varit bäst på den här resan? Cykeln. Cykeln. Om man inte tyckte att något var bra. Vad fan ska man säga då? Nej, men jag tycker... Maten! Sant. Bra svar. Bra svar. Nej, jag säger nog bron. Det var fan skitroligt. Visst var det kul. Eller när vi åkte ut och kollade på sån gången. Det var jättebra. Ja, det var... Jag tycker det var att ramla i vattnet. Det var min höjdpunkt. Min höjdpunkt okay. var... För mig har sällskapet varit det bästa. Att få omringa sig av sådana här fantastiska människor. Oj, något fel att vara. Inte så jävla med alltså. Nej. Okej, vi börjar om. För mig har det varit det bästa när Saga ramlade i. Och sen ramlade Ruben i. Det var skoj. Alltså jag har haft så mycket otur det här. Och när Saga gjorde magplask. Filma inte mig. Jag kunde inte paddla. Nej, hon kunde inte paddla. Alltså vi åkte liksom, okej det här är liksom skön. Då var det såhär. Inte så snabbt men alltså. Nej, extremt långsamt. Sen kom en gren så här. Ja, sen så skulle Padde... Dra ner en gren. Ja, för att han skulle, den skulle börja brinna. Och då tog jag och den bara bam! Fick jag den i skallen. Ja, skojigt. Så tror jag att jag fick lite hjärnskakning där men... Och sen, vad hände sen? Jag kastar en sko på dig. Frågan är det otur eller är du bara dålig? Eller så säg det var otur. Okay, det var jag otur. Inte kan inte göra inget sånt. Hej. Hashtag GP-mannen är död. Hashtag shit Stefan Ohl. Stay classy. Jävlar. Nej, jag vet inte, jag har ingenting att säga. Okej. Okay. Jag tyckte det var bra sagt eller så. Ja, jo. Så du behöver inte säga någonting. Hejdå. Hejdå. Har du någonting att säga innan jag lägger den här nu? Jag vill bara säga hejdå. Jag dog. GV-mannen och Filip är döden. Nej. Vi har ätit mat. Det var gott. Det. Vi har ätit mat. Ja. Vad var det bästa på helgen då? Att hoppa från bron. Ja, bron var skoj. Emily, du vill ändra ditt svar förresten. Det är lite kul. Ja, nu vänder jag. Ja, jag ska ändra mitt svar till när vi vann på kanotjage. Kanotjage? Vad säger man då? Någon, ja, kanot. Ja, jag... Det är mitt nya svar i alla fall. Kommer jag upp en gång. Och sen så, oh just det, jag måste diska med mig själv. Hur, har du diskat den rubba för? Vi ska paddla hemåt. Äta glass. Vi ska äta glass. Ludda bra mukbang. Följ Emily, här är hennes insta. Ja, och kan ni få min discount code? Här, Ellen. Här är min, okej. Här också, här är Ellens insta. Ja. Wow. Här kan ni... Vad kommer här? Här kommer Sagas magplask. Nej, filma inte! Go and like and subscribe. Här kommer Stefan. Det är Stefan Holm! Shit, Stefan Holm! GB-mannen! Jag har med min egen höjdhoppsmatta. Jävlar! Jag ska berätta en hemlighet för tittarna. Oh my god, och jag får höra. Oh my god, I'm so excited. Kolla. I början, första natten, när vi var och paddlade, då sov vi där borta. Nu är vi så här, nästan samma. Nästan tagit oss hela jorden. Nästan hela jorden runt liksom. Ja. Där. Men nu orkar vi inte mer så nu har vi åkt ut bara. Hejdå! Okej, så en liten update. Just nu håller vi på att packa undan. Hej Emily! Det är lite sorgligt faktiskt. Där har vi pojkarna in action. Filip i hans rätta habitat. Ja. Och här har vi Emily. Ja, i sitt rätta habitat också. TikTok. Vi har haft en väldigt bra helg tycker jag. Hur känner du Emily? Jag har varit en jättebra helg. Ja. Men nu ska vi åka hem snart. Men först ska vi promenera 1 kilometer med våra kanoter. Det känns ju... Men det är nedförsbacke. Det är klart vi. Hur har du haft det i helgen? Jag har haft det så jäkla bra. Ja, det är fantastiskt. Synd att det var en massa tråkiga ungdomar som skulle med. Jag trodde att bara vi och Patrik. Men. Okej. Hej då. Hej då.